Vad du gör här?
pushat förbi. Kör bara. Bara pushat och klart till skevarna nu. Nej! Svartes av vidur! Fan! Var fan förstår ni det jävla? Ja, vi var ute på det här gästen, men nu försvann det. Nej, jag gick upp på trappan mer, så där var de falla borta. Ja, men vi stod uppe på trappan bra stund och väntade på det här. Nu seglar ju bara iväg när vi stannar på trappan. Nej, och ni tänkte att vi åker ifrån honom, tänkte ni jävla. Taskbacka. Inga nummer. Luftcondition är en jävligt bra intro då. Tror du? Ja. Där.